Ett campus där möten skapas. Möten mellan kunskaper, idéer, kulturer och människor. Vårt campus är en kreativ och inspirerande miljö för livslångt lärande och gränsöverskridande samverkan. Här skapas möten mellan akademi, arbetsliv och omgivande samhälle för att tillsammans skapa kunskap och utveckling. Ja, det var delar av visionen för Campusplan 2030. Och just campus och dess utveckling är fokus för det här lilla samtalet vi ska ha här och nu. Och mina gäster idag, de är ju två helt avgörande spelare kan man säga i det här jobbet. Så Kraftstaden och Trollhättans stad. Så därför, utan er, ingen campusutveckling ju. Så är det ju. Så välkommen Johan, Tack så mycket. Trollhättans stad. Ja. TF, stadsdirektör. Ja, Ja, året ut. året ut. Mm. Sen ser vi vad som Ser händer. vi. Ja, hjärtligt välkommen. Tack. Och Stefan Jansson, du är på Kraftstaden, vd där. Yes, Stämmer. Ja, varmt välkommen du också. tackar. Och ni har ju varit med, inte personerna ni alla hela vägen, men era verksamheter såklart. Det här visionen, ni ska få reflektera lite över den lite strax. Men bara sådär nyfiken fråga, hur ofta är ni på campus här? Är ni här ofta eller liksom, hur ser det ut och vad är känslan då när ni är här? Det är ju inte mycket för Johan. Han har ju sitt kontor närmare. i alla fall. Det har han ju. Men samtidigt, jag är väl här hyfsat ofta tycker jag ändå så. Det är, både för att besöka restaurangen och på vissa möten och sådär. Så inte jätteofta. Och sen ser man ju området, även när det inte är igång här, men eftermiddagen när man kommer ner på vårt fina Drottningtorg och det och så entrén upp som man naturligtvis kan utveckla ännu mer, men ja, så kommer man ju förbi här ofta. Det är en närvarande plats. Ja, men för dig absolut. Och Johan, du är ju Ja, mycket över gatan. Ja, men precis. Jag är nog här 3 gånger i veckan tror jag. Typ. Ja, så ofta. Käkar eller så är det möten. Så. Ja. Vad är era känsla när ni går in i campus? Ja, men jag tycker det har blivit jättebra. Alltså nya restaurangen och jag tycker entrén har blivit supermysig. Sätter man jobbar här ibland ute i det nya fiket där. Sitta där och kolla läget och jobba. Ja, men jag tycker det har blivit hängytor och ytor för att träffa andra på ett väldigt bra sätt. Känslan är skön. Sen gillar jag den gamla delen också, den här lilla restaurangen som ni har. Där har jag varit under alla år och käkat. Den tycker jag också är väldigt trevlig. Så, ja. Och du nämnde de här glasboxarna lite. Ja, precis. Ja. Hängytorna. Hängytorna som vi också nu har återbrukat till viss del på vårt nya kontor, men de är också väldigt trevliga. Och vi var här på studiebesök med vår styrelse tillsammans med Andreas som var projektledare här innan någon gång i vår och så titta på de nya miljöerna vi bygger här för personalen också. Det är vi alla, jag tycker det blir fantastiskt bra. Men vi är inte färdiga än. Nej, vi håller ju på. Det är ju lite halvtids då mot våran 2030-plan då. Det är därför vi samlas lite och pratar om det här. Men relationen till högskolan, era verksamheters relation till högskolan, kan ni kort bara ringa in den? Ja, för våran del, alltså Kraftstadens del, så om vi nu pratar rent praktiskt, det är ju, vi har ju ändå så, Kraftstaden byggde ju högskolan en gång i tiden och är fastighetsägare och har varit under lång tid och jag vet ju vilket stort engagemang både förvaltare och annan personal på Kraftstaden har för att hålla i ordning på högskolan och försöka förhoppningsvis också vara en väldigt bra hyresvärd och i dagliga kontakter. Så samarbetet där är ju superviktigt och jag vet också att personalen är väldigt stolt över högskolan både som institution men även alltså byggnader och utformningen som är. Och vi vill ju också gärna på något sätt fortsätta utveckla det här ännu mer då. Sen var vi ju, det är ju kanske en bisats men vi är också delaktiga nu i ekonomprogrammet. Där gjorde man ju lite examensarbete. Det såg jag. Ja, åt oss och det var jätteintressant, jättespännande. Ni hade en student som var och redovisade sitt arbete för vår styrelse. Så det, fortsätta knyta sådana kontakter och använda varandra. Det är jättepositivt. Ja. Och det har ju ni stor vana vid också. Ja, men det har vi. Vi jobbar ju mycket. Ja, vi jobbar mycket tillsammans. Och jag träffar ju Mats titt som tätt också, rektor. Har jättebra relation med honom och vi vill ju samma sak. Och har också börjat involvera näringslivet mer. Så det leder högskolan en grupp som träffas regelbundet nu mellan staden, högskolan och framförallt techbolagen som är superintressant och bra.
för Ni oss. blev ju nyligen strategisk partner Ja, till det dem blev vi också, också. rent Ja, formellt. Även om rent ni formellt. har varit nära. Ja, ja. Såklart. Ja, Ja. men jättegoda relationer och utbyte. Och ni är ju också jätteviktiga för vår kompetensförsörjning och för motor för innovation och kunskap för hela staden. Om man då tittar på just det här projektet, hur har samverkan och den delaktigheten varit då under åren? Vad har präglat det, så att säga? Går det att kommentera, även om det är en flerårig liksom, Ja, perspektiv på det? jag kan börja lite, Stefan. För vi har ju byggt relationer och vi liksom skapat en stabil grund för att utveckla campus. Och sen har det ju gått, det är lite vem som drar. Är det kraftstaden i form av fastighetsägare? Och ibland behöver vi dra som jobbar med planeringen. Och sen har ju högskolan, ni har ju era behov och ni ser era framtidsbild. Och så det gäller ju, vi har dragit lite olika tror jag där. Men relationerna och samarbetet är på plats. Jag tycker det har varit bra. Nej, och det är nog min uppfattning också egentligen. Nu hade jag en annan roll. När det här startade jobbade jag ju på Eider då och var ju delaktig i den rollen med studentbostäder. Men jag tyckte samarbetet fungerade väldigt väl. Men precis som du säger Johan, så det har ju också bytts ut en del människor under tiden. Det har varit saker och ting, så det har ju varit lite, jag ska inte säga rörigt, men det är klart. Ja, och vi har olika uppdrag i vissa delar. Och precis som du säger, vem är det som är loket? Vem är det som tar i vilka frågor? Jag vet precis när jag hade tillträtt som vd på Kraftstaden. Jag hade ett ganska tidigt möte tillsammans med dig och Mats egentligen. Och vi var där, men vad händer? Vad gör vi? Vem äger frågan? Där känner jag ändå så att vi är mer på banan igen, tycker jag i alla fall. Så. Men sen, för just det här att alla vill ju samma sak. Vi vill ju åt samma håll. Men sen är det ju de här komplexiteten i att vi har lite olika uppdrag och olika förutsättningar. Och hur kan vi kompromissa oss fram till någonting som faktiskt ger resultat? Och det är klart att det är många delar. Det är liksom den interna miljön och det är den exteriöra miljön. Precis. Alltså det är många delar. Det är klart att det går det kanske lite så här i intensitet också för eran del då, kan jag tycka. Jo, bara en sån sak som vi pratar om fastighetsgränser. Det är ju en sån grej vi har diskuterat. Det är vissa delar som staden äger på marken eller utanför. Kraftdagar, alltså bara sådana saker blir ju praktiska problem man måste säga, som man behöver hantera och diskutera. Men som sagt, alla vill samma sak, så jag tycker att samarbete fungerar väldigt väl. Det går bra. Och nu behöver vi måla upp den här framtidsbilden, visionen över hur det faktiskt ska se ut när det blir klart. Och för att få den bilden, den känns som att den är viktig i det skedet vi är nu. Och den finns inte riktigt än kanske? Den finns inte visualiserad. Vi kan inte hänga upp den på väggen på högskolan och visa så här ser du 2030. Utan den bilden tror jag vi behöver. Vi har ju tagit fram ett planprogram som det heter, som tittar på vad vi skulle kunna bygga till och så vidare på hela området. Och nu är vi inne i detaljplan då för att verkligen titta på, gräva djupare i det. Så vi rullar ju på hela tiden. Så det gör vi. Men det är bra. Jag tänker att vi kommer till det lite som läget där sen i slutet. Men om man backar till den här visionen jag läste några rader av. Liksom, känner ni igen er i den? Och tycker ni att vi är på väg dit så som ni ser det? Ja, det tycker jag absolut att man är. Sen är det ju att man aldrig ska vara nöjd. Och det är det som är det viktigaste, att man alltså hela tiden ska sträva mot den visionen som det då ens är. Och fortsätta det arbetet tillsammans på bästa sätt. Det tycker jag med. Också. Men vi har en riktning. Och jag tänker på det här levande campus dygnet runt. Liksom, att det är nog det jag känner mest för. Det, och då behöver vi också koppla ihop det ännu mer med centrum. De delarna. Får det här att leva alla timmar om dygnet. Och en mycket tydligare koppling till centrum på något sätt. Det vill man bara ta tag i och göra. Liksom. För det är klart, där kanske inte det har hänt så mycket åt det hållet. Nej. Knyta ihop oss. Nej. Som fanns i visionsbilderna när man såg det här första gången. Precis, vi är inte riktigt där än. Och det är lite tråkigt, lite synd. Men vi kommer att komma dit. Men sen med bostäder så är vi på gång. För det var när du var på Eider, Stefan. Så ni byggde de studentbostäderna på campusområdet. Precis. Så vi har tagit ett steg.
precis. Så Med Arnstedt där, ja. precis. Ja, och jag vet inte, jag har inte pratat med Sanny i detalj om det, vdn på Eider nu då, men jag tror ändå att det har varit väldigt lyckat. Jag tror också att det har varit väldigt lyckat för högskolan också. Även om det fortsatt är en begränsad mängd med lägenheter på området. Men det är ju, man får ju se framåt vad som är möjligt att göra och hur det ser ut. Går det att säga något om det liksom finns tankar på fler bostäder? Nej, jag kan inte svara. Ja. Alltså, Men det finns det. Finns det ju Ja. absolut sådana att det ska möjliggöras i en detaljplan att det ska kunna ske. Då. Sen exakt, Nej, precis. Men jag tror det kommer bli. Jag tycker att det måste bli. Ja. För det är ju en viktig del för att få ett levande campus. Att Precis. faktiskt bor alldeles intill. Ja, så är det. Ja, så är det. Ja. Alltså i visionen så trycks det ju mycket på just samverkan faktiskt som mötesplats och så. Tycker ni att det har präglat också arbetet? Ni touchade det lite förut, men har det känts som att det har varit samverkan liksom för ögonen? Ja, men precis som det tycker jag. Det är en sån känsla man får när man träffar, ibland när jag träffar Thomas Birgersson och sådär, eller i vilka konstellationer. Alla vill ju samma sak, så det finns inga, och samverkan där, och den är ganska, även om i vissa frågor naturligtvis är komplext utifrån våra olika uppdrag, men det är ingen som, man fastnar inte i det, utan att man samverkar faktiskt och vill framåt. Sen är det här med styrfart och vem drar, precis som vi pratade om tidigare, väl det vi kanske behöver ta, vilket jag tycker egentligen vi har gjort också den senaste tiden, att vi behöver bli lite mer konkreta i vem gör vad och hur kommer vi framåt då. Men det finns ju inga, så jag tycker samarbetet och samverkan i det här har fungerat. Det är jättebra. För det sattes ju ändå ihop utifrån det. Alltså alla viktiga parter i det ändå skulle jobba tillsammans med det här, även om vi kanske tar lead i mycket. Ja. Och Mats är ju drivande i det. Han vill ju se det här. Och jag tycker han gör det det är enkelt att samarbeta. Ja, men och det är roligt också. Det är bra betyg. Enkelt och roligt. Ja. Då kan man läsa mycket. Ja. Om vi vidgar det lite. Alltså hur ser ni på högskolans roll liksom, i Trollhättan eller i samhället eller så? Vad är era tankar där? Varför ska vi vara där? Ja, men ni är ju, för Trollhättan så tycker jag att ni är ju liksom en del av vår identitet. Att vi har en högskola, att vi har den så centralt placerad, betyder väldigt mycket för Trollhättan. Alltså med studentliv och studenter, inte minst internationella studenter. Alltså det skapar andra rörelsemönster och andra kulturer. Den tycker jag är väldigt, väldigt bra. Sen har vi också nära till att ni är ju ändå en bro mellan akademin, det offentliga och näringslivet. Och den rollen tycker jag att ni axlar bra. Och det är också viktigt för Trollhättans utveckling när det gäller kunskap, innovation, kompetensförsörjning. Så jag skulle säga att ni är jätteviktiga för Trollhättan. Fast inte det var en ledande fråga här nu. Ös på nu. Ja, det är man verkligen. Alltså, så viktig aktör. Ja. Nej, och bryter man ner det på nästa nivå, om vi tänker utifrån kraftstadens perspektiv, så är det precis som Johan säger, alltså möjligheten när vi ska sälja in våra lokaler, fastigheter, nyetableringar, just med högskolan som ligger där den ligger här i Trollhättan, med det som finns här och kompetensförsörjning, alltså det är ju ett säljargument också, för att vi vill ju ändå locka till oss nyetableringar och företag också, för att Trollhättan ska växa och bli ännu mer attraktiva än vad vi redan är då. Ja. 2 checkfrågor då. Hur många studenter har vi? 13 000. Ja, 14. 14. Men det var jag tog lead. Ja, det var bra. Och då räknar vi ju alla distans och allting. Ja. Men visst har det varit 13 ganska nyss, eller? Ja, det är lite mer. Nu ökar. Ja, det är roligt också. Det är roligt. Det tackar jag Trollhättans stad. Hur många anställda då, får du gissa? För det är ju också en stor arbetsplats faktiskt. Ja, nu ska man inte säga att man killgissar, och det är ju ett dumt uttryck, men 250? 900? 900? 700? 700? Lite drygt. Det var bättre. Ja, det var bara för att ta pulsen. Ja, vi har någorlunda koll. Vi vet att det jobbar folk här i alla fall. Ja. Precis. Och ganska många. Om man då, vad betyder det då för Trollhättan just utveckling av campusområdet, tycker ni? Om vi ser högskolan i stort då, är en viktig motor och så. Men just campusområdet och
miljön här. Men det är väl lite, alltså om man nu tittar på det staden har gjort tidigare, kring Drottningtorget, vi pratar om centrumutveckling och allting. Nu ska jag inte säga att det är en öde plats, högskolan på kvällstid och sådär, men om man tittar på vissa delar i det här totala området så finns det ju potential för att göra mer. Och det tror jag också, just den här knyta an mer mot centrum i det vi pratar om, det här stråket och delarna runt omkring. Vi har nu ska man inte prata illa om parkering och så, men det finns en stor parkeringsyta, alltså den kan vi nog förädla på annat sätt och göra det ännu mer, som du säger, levande, både dygnets alla timmar och göra något mer som skapar ökad attraktivitet även för centrum och synergieffekten i det här. Så platsen är ju viktig att fortsätta utveckla utomhusmiljöer och hur man bygger upp det här området. För det ligger ju ändå väldigt centralt. Ja, det gör ju faktiskt det. Jag håller med, alltså kopplingen till centrum och vi jobbar ju jättemycket med att utveckla centrum, för det är ju liksom stadens hjärta och det är även där när man tittar på nyetableringar och så tittar ju folk på hur ser det ut i centrum. Så det är en stor apparat att utveckla för oss då och hålla centrum levande som vi jobbar med hela tiden. Och ser man på andra städer är det ju inte alltid givet att en högskola ligger mitt i stan. Nej, väldigt Det få är va? ju Eller? ganska få. Ja. Egentligen. Många har ju sitt campus en Jag bit vet. utanför. Ja. Ja. Ja, det är ju ganska unikt här i Trollhättan med just placeringen så det ska man ta vara på. Ja. Kan ni urskilja några viktiga milstolpar sådär under nu de här första åren då på det som har skett som ni har sett under vägs här nu? Alltså jag kommer ju tillbaks lite egentligen till min tidigare roll på Eidar och det vi ändå för det var ju inte helt enkelt att lösa studentbostäder alltså om man tittar på ekonomiska beräkningar och så det var ju en utmaning. Men att man lyckades med det och med den smidigheten som fanns då mellan Eidar och Kraftstaden i det fallet med förvärvet och den omställningen. Så det tycker jag ändå så är faktiskt en milstolpe. Där vi hade lite tur också med utifrån befintliga hyresgäster som var i A-huset, alltså de hittade andra lokaler. Alltså det löste sig ändå så hyfsat smidigt och jag tror också att det har blivit väldigt bra. Så det skulle jag ändå säga utifrån mitt perspektiv en milstolpe. Absolut. Men det håller jag med om. Vi har börjat få bostäder på campusområdet. Alltså jag tycker entrén också och just det här, men entrén när man kommer in i högskolan, det tycker jag blev jättebra och helt annorlunda än det var innan. Man känner sig på vilket sätt gillar du det? Man känner sig mer välkommen och man kommer in och det är öppet och det är grönt och det är lite liv. Ja, men det är en annan känsla. Det är det. Och en tydligare entré. Tycker jag. Precis. Ja. Den var ju nästan lite gömd. Ja, den var nästan gömd. Torget sett var den ju det. Ja. Under taket där. Ja. Liksom. Så att, Ja, det var den. Och det är en liten första check liksom, att ha en tydlig entré. Det skulle jag nog säga. Kan man summera jobbet så här långt, arbetet? Går det ens? De här åren? På något sätt. Nej, jag förstår om det är så. Ja, men jag tänker att vi har börjat, vi är på gång och vi ska inte glömma att det har hänt saker. Men det stora jobbet ligger faktiskt framför oss. Så då ska man inte summera. Och vi har samverkan på plats med en stabil grund och relationerna är byggda. Det tror jag. Det är ju jätteviktigt. Det ska man inte underskatta. Nej. Som ett resultat. För att göra något tillsammans så behöver man ju liksom ha de relationerna och tycka om att jobba tillsammans och utveckla. Och det gör vi. Så det tycker jag är jätteviktigt. Vi summerar 2030. Ja, det gör vi. Vi väntar med det. Ja. Men finns det något sådär som ni känner det där skulle vi gjort annorlunda? Eller varför gick vi åt det hållet? Varför blev det så? Eller finns det något sånt där? Inget som jag personligen ska sätta fingret på. Som sagt, jag var ju borta ett tag. Men jag vet inte, jag har inget. Nej. Inget som... Jag kan nog känna att tempot skulle behövt varit lite högre. Vi skulle kunna hunnit längre. Men det var pandemi, det var ju covid och det var ekonomin. Och vi har haft lite motgångar från 2018 eller nu det var då som det började. Men vi borde ha hunnit längre om det hade varit normala förhållanden. Och vi behöver öka lite nu. Ja. Och vilka områden känns det då som vi behöver fokusera på framåt? Men jag tycker mycket de diskussionerna vi redan har nu kring detaljplanearbetet och försöka hitta fram i det och konkretisera det så vi kan ta nästa steg i det egentligen. Det är väl det som är viktigast för mig nu i alla fall. De andra projekten vi har pågått, nu har vi gjort små grejer också den senaste tiden. Vi har byggt lite bänkar och bord och fixat till utemiljön. Lite snabbt och lätt tillsammans med er också.
Men planarbetet är ju det som är så viktigt, att man kommer fram med det och kan sätta den här, men nu har vi det på plats, nu är det här möjligt att göra bostäder eller vad det nu kan vara. Så att de förutsättningarna finns. Vad finns det för tidsperspektiv där, tror du? Ja, alltså vi håller ju på. Sen är ju inte det bara våran fråga, utan Nej. det är ju precis det mycket diskussioner som behöver ske i samverkan och mellan staden, högskolan, kraftstaden, planavdelningen, alltså för att hitta fram. Det är klart att man alltid önskar att man kan ta fram en detaljplan som är så flexibel och öppnar upp för allt möjligt. Men samtidigt behöver vi ändå så ha en gemensam, alltså, nu har vi pratat bostäder en del, men det finns ju andra tankar, idéer, vad man önskar då. Så ja, alltså jag hoppas ju ändå så att om ett år att vi sitter här, sen om inte planen har vunnit laga kraft då, men att då är den på rulle, vi har planen, allt är färdigt, då är det mer formalia för att planen ska antas. Det måste ju ändå så vara en målbild, tänker jag. Ja. Håller med. Vad är de svåraste delarna då i planen, tänker jag, att få till stånd, tror du? Eller ni? Det är ju så tråkigt att prata om det här med parkeringsfrågan. Men parkeringar är ju alltid en krånglig fråga i alla områden. Vi pratar Vårvik, vi håller på där eller vart vi än är. Om man nu ska exploatera någonting på den här stora alltså då, vart ska bilen? Ja, den är tråkig, men den är viktig att ha en gemensam syn på det också. Så det kommer alltid vara en utmaning i alla exploateringsprojekt, tror jag. Just hur löser man... För vi är ändå så vanemänniskor fortsatt, även om mobilitetsförändringar sker och vi ändrar vårt beteende, men det går inte så fort. Så vi vill ju gärna parkera våran bil på min så plats. nära som möjligt. Ja. Så det är en liten del, men den är ändå så... Ja, den är svår. Balansgång, det förstår jag. Ja. Sen är också om vi ska bygga hyreslägenheter eller lägenheter, var ska de ligga? Var vill vi ha in verksamheter? Vad vill vi ha för verksamheter på området? Så det är ju liksom många frågor. Men jag tror vi har det mesta rulla på. Vi har någorlunda samsyn kring det. Sen är det också, det här kommer att kosta pengar och vilka är parterna som är med och så. Men det kommer lösa sig. Har du samma tidsuppfattning? Ja, jag har det. Om ett år, då har vi nog en detaljplan. En konkret plan. Ja. Spännande. Ja, det är jättekul. Men om ni får drömma då? Om ni får drömma lite framåt. Är det något här på campus, liksom, det där skulle jag vilja ha, eller det är ju viktigt att vi får till. Ni har ju pratat om bostäder till exempel, men är det något annat? Ja, bostäder. Nej, men jag tänker också, vi har ju en äldre idrottshall här, Polhemshallen ute vid parkeringen. Där har vi också pratat, vi har ont om hallar, alltså fullmånshallar. I Trollhättan skulle man kunna utveckla någon större hall som man också skulle kunna använda som någon kongresshall eller någonting för er och för oss och för andra. Det finns ju andra städer de har byggt den typen av ja, på campus. På campusen. Ja, just det. Jag vet inte om det finns som har campus än, men det finns ju andra städer, de här kombinerade idrottshall. Och kongress. Ja. Sen kan man ju fundera på näringslivsetableringar som är en del också. Nu har ju vi andra områden som vi jobbar med som vi ska fylla. Men det är klart att om det finns aktörer som skulle vilja etablera sina kontor eller sin verksamhet nära högskolan här på något sätt, både för utbyte mellan högskolan och det näringslivet, men alltså kanske också för att skapa mer liv på andra tillfällen, alltså arbetsplatser som inte är högskolan utan är näringslivet. Det hade varit superkul. Det hade också varit roligt. Jag hörde något sånt, alltså för flera år sedan då, innan det startade, att det skulle bli ett typ samverkanshus på campus. Precis. Den här blandverksamheten. Det heter något social hub eller något sånt där. Ja, då var vi borta alls det. Ja, det har varit häftigt. Ja, social impact hub heter något sånt. Precis. Och det finns ju så att säga virtuellt. Men det finns ingen fysisk plats. Nej, precis. Som en mötesplats för arbetsliv. Men det vore väl kul att få in näringslivet hit med. Vi har också kopplingen mellan campusområdet och Innovatum där vi har Innovatum och Science Parken och allt som är kopplat till det. Ja, det är klart. Det är en viktig del också. Det är en viktig del. Hur kan vi koppla ihop det här campusområdet med Innovatum på ett annat sätt så det blir mer naturliga flöden? Där har vi pratat om för ett par år sedan att få till de här självkörande fordonen som kanske kommer någon gång, men så liksom trafikera runt det som man kan åka mellan.
För det är ganska Precis. tråkigt mellan campus och Innovatum. Den Drottninggatan är ganska rak och tråkig att ta sig liksom. Sen har jag hittat lösningar för att koppla ihop det sen med Stallbacka också. Ja. Man måste ändå så prata det. Jo. En sak med det. Ja. Prosper Park och det som vi har där ute för att möjliggöra. Alltså hur får vi allt det här att leva på något sätt tillsammans då? Ja. Man kanske kan byta lite arbetsplatser ibland. Ja. Mellan Stallbacka och campus. Och Precis. Rotera lite. rotera lite. Bra idé. Ja. Har ni några medskick då inför nu då? Resterande eller tid här projektet löper till högskolan? Jag tycker liksom var tydliga med vad ni vill och hur ni ser på utvecklingen av campusområdet. Det tror jag är viktigt för att få den liksom den moroten för oss andra att köra på. Så jag tror att trycker ni på, men då måste vi svara upp både från staden och även kraftstaden. Så ni kan ju vara eller ni är ju också en motor. Liksom vi följer eran takt så. Så kör man. Ja, men det är bra. Jag ska ta med mig den. Ledningen här. Ja. Stefan, har du någon? Nej, inte det specifikt, men det är ju som Johan säger, alltså och det är ju hela den här samverkan har ju känts ändå så i grunden att vi vill samma sak och det är ju det här tempot som vi pratade om tidigare som vi kanske delvis har tappat, men jag känner ändå så att vi är verkligen på banan där, men det gäller ju inte att stanna av i det utan det gäller ju att vi tillsammans fortsätter nu att driva tillsammans och om man nu upplever från något håll att det tar för mycket tid, men då får vi hojta till varandra och påminna oss vart vi faktiskt vill och vart vi önskar och så får vi se till att lösa det och komma vidare. Härligt. Ja. Ni är positiva och ni tror på att det här kommer bli något helt annat framöver. Det kommer bli jättebra. Kommer växa och utvecklas. Ja. Jo, men absolut. Har ni något slutord eller något sådär? Annars så känner jag att vi har nog touchat det jag hade tänkt. Ja, när man samma här. Men det handlar ju mycket om att vi ska göra det, alltså vi måste göra det tillsammans. Det är så viktigt. Ja, nej, men det är som du säger Johan, tillsammans. Och det är viktigt också att vi påminner varandra då när vi tycker att det tar lite. Alltså att det inte då får vi hojta till. Vänta nu behöver vi sätta lite fart i det här. Men det ska bli en spännande höst och en spännande vår och prata planarbete. Om ett år då så sitter vi här igen. Mot lite mera visuella bilder och vad som är tankarna i det exteriöra framförallt då. Ja. Spännande. Tusen tack säger jag då för att ni ville ta er tid. Tack så mycket. Tack för detta. Tack.